Tack för det, Linda. Den här morgonen så har jag Måns Möller som söndagsgäst, komikern. Och vi är ju vana att se honom i alla möjliga tänkbara komiska sammanhang. Men ibland så skojas det faktiskt med Måns också. Vi ska se ett smakprov på det från Hey Baberiba. Kan man få något smakprov på något skämt som du kommer köra på torsdag, Måns? Någonting bara. Nej, jag vet inte. Är det ju så här? Vänta. Annika, hon kommer säga några så här skittaskiga saker. Du vet att jag är en så här spädgris som heter så här litet barn. Så här. Kommer jag liksom replikera på det? Ja, det låter kul, verkligen. Vänta, så här. Vuxna människor som simmar fjärilsim. Vad är grejen liksom? Vuxna, så här 30-åringar bara simmar fjärilsim. Vad är grejen? Just. Mats Sundin, vad är grejen liksom? Vad är grejen med Mats Sundin? Jag vet inte. Hej då Måns, tack för att du var med. Vuxna människor liksom, vad är grejen? Kom, jag vinkar till Måns här. Nu kom jag bild och gjorde också. Man såg att det där klippet var ett tag sedan för David Hellenius hade så mycket hår. Han, du får med i klippet där? När de jag såg lite. Skojar med dig i Hey Baberiba. Lite halvt. Kände du igen dig i det där? Ja, jag gjorde det. Det är det som är det jobbigaste. Man måste säga, det är så roligt att bli parodierad. Men det är både och. Är det roligt eller blir man sur? Ja, men det är roligt. Men så tänk, är det så där man ser ut? Men det är ju roligt. Jag har ju levt på det själv i flera år. Det är roligt. För ni är ju kollegor också, alla komiker. Ja, absolut. Så då, man kanske får ta lite grann att man skojar med varandra. Ja, men det är klart man får. Annars får man ju byta jobb. Herregud. Ja, du ser ju på det mesta med humor och jag har alltid ett skratt i bakfickan. Men nu ska vi få se en ny sida av dig i din nya föreställning. Och det, Måns, ska du inte få prata om riktigt än. Okay. Vi ska teasa lite grann att vi ska prata om Måns nya föreställning om en liten stund när vi är tillbaka. Ett gott skratt kan ju förlänga livet och det vet vår söndagsgäst. Men ett gott skratt kan också förtränga livet och ett gott skratt är kanske inte så gott när man sätter i halsen. Alla de här sakerna vet också vår söndagsgäst för han är ju lite av en expert på det här med humor och skratt. Herregud, det är stora ord. Ja, det var väl en fin presentation. Ja, absolut, absolut. Jag ska säga det också att du är ju nu aktuell med en humorföreställning med sorgkant. Kan man väl ändå beskriva det som jävla pajas. Det här skojar du inte bort, heter den. Ja, det är lite ett stänk av allvar bland det roliga. Men det är ju 90% är ju humor rakt av. Alltså. Ja, men är det verkligen det? För det är en väldigt allvarligt ämne du tar upp. Du ska få berätta själv. Vad handlar föreställningen om? Den handlar om mitt liv faktiskt. Det började med att jag skrev ner hela mitt liv. Så tänkte jag, nu ska jag göra en show om hur det var. Få vara här, göra alla tv-program, alla roliga människor man har träffat. Och Ladies Night. Ja, men man har gjort mycket kul. Och så ringde telefonen hela tiden. Jag satt och skrev så här, nu måste du göra en ny medicinsk utredning på din son. Du måste göra en ny pedagogisk, ny social utredning. Det var alla så här. Och det bara höll på och på. Så kände jag, men det är det här som är mitt liv. Och vara pappa till en kille med autism. Det tar ju upp det mesta av min tid. Och då svängde liksom hela showen. Från det här att berätta om liksom någon slags haltande showbiz-karriär till hur det var farsa. Hade du egentligen inte tänkt att ta med den här delen av det med autismen? Det hade jag inte gjort. Nej, jag har aldrig tänkt. Men nu blev det så. Det gick liksom inte att väja för. Men nu känns det bra. Nu känns det bra. Nu har jag landat liksom. Vad känner du kring att skämta om det då? För det är ju ändå ganska allvarligt. Ja, men det är klart det är allvarligt. Och så, tycker du att det är roligt att min son har autism? Nej, jag tycker inte det är ett dugg kul. Men man måste ju kunna skoja om allting tycker jag. Min kollega Öss har sagt det så bra. Det man kan skoja om kan man inte prata allvar om. Sa han någon gång i någon intervju. Och det tyckte jag var så här, ja men det var smart sagt. Och så vill jag också säga att bara för att man pratar allvar om något, eller skojar om det, så betyder det inte att man inte tar det på allvar. Men folk vill alltid att det ska vara en motsats, men det behöver det inte vara. Ja, antingen eller. Ja, precis. Sätt. Jag har ju ett föredrag om humor där jag frågade det här. Jag var för de som jobbade med hospice, långvården. Jag var i Malmö och jag sa det, hörni tjejer, tror ni att ett gott skratt förlänger livet? Och då satt en finska längst bak. Hon var så sur. Hon bara, nej, det tror jag inte. Varför i så fall är det alltid suraste jävla särringarna som lever till sist? Och det är ju, ja, sån inställning kan man ju också ha till livet. Men det är ju, ja. Det var ju faktiskt ganska roligt. Det var ju jätteroligt sagt. Helt omedvetet. Ja, helt omedvetet. Men det är det som är det roliga. Det är inte meningen att vara roligt. Och det tycker jag är kul. Och då säger folk så här, men hur kan du skoja om det här med autism? Ja, men det går att skoja om. Det går att skoja om det mesta, tycker jag. Berätta lite grann om autism. Vad är det för sjukdom och vad har den för symptom? Ja, det är ju en
det är ju neurologiskt då. Det är ju saker i hjärnan som inte funkar som det ska. Det man har problem med, framförallt när man är autist. Nu är jag ingen expert så, jag är bara pappa. Men det, man har problem med språket och med kommunikationen. Man har problem med det här sociala. Så min grabb, han, när han var liten då, om någon ramlade och slog sig på dagis, då kunde liksom han kunde gå fram och ställa sig bredvid och skratta när den grät. För han såg ingen skillnad på skratt och gråt och sådär. Och sen är de, det mest mediala, det man har sett flest dokumentärer om, det är det här med att de får specialintressen. Att man blir fixerad vid något och blir expert på något. Och det är ju ganska häftigt alltså. Det var det enda jag visste när jag hörde autister. Ja, men det är det där Rain, men han kan telefonkatalogen, han kan räkna tandpetare och ja, allt det där. Och jag har träffat så mycket folk med så roliga fixeringar. Va? Jag var i Åre för några veckor sedan, träffade en kille, han kunde alla lyfta. VM6an går 8 km i timmen, lastkapacitet 12 km i timmen, bygger 1972, bredvid den ligger VM åt. Han kunde allting liksom, någon annan, han kan alla snören. Och... Så min grabb, han är bilexpert. Han kan allt om bilar. Ja, allt om bilar. Och det är, jag fattar inte hur han kan ju bilar jag inte kan. Alltså. Det är helt otroligt. Ja, det är helt otroligt. Vad är han, 6 år nu? Han har fyllt 7 nu. Han har fyllt 7, ja. Ja. Men det blir ju billigt också. Vi behöver inte gå på Gröna Lund. Vi går i PA-hus och snackar bilar istället och sådär. Och åker ut till BMW-handlarna och provkör lite bilar och sådär. Så du är lite glad ändå att det inte blev något helt annat. Ja, det är jag faktiskt. Jag träffade en kille som var expert på tvättcylindrar. Och jag kände ju, det är roligare att snacka bilar än tvättcylindrar, tycker jag. Häromdagen var vi ute och gick så hörde jag så här. Jag var åh Vingo, vad är det här för bil som kommer? Mercedes Sprinter 315 CDI. Alltså, det är ju skönt. Han säger inte glassbilen. Men det är min grabb. Ja, vad härligt. Men Viggo som han heter, 7 år gammal alltså. När han fick sin diagnos, hur reagerade du då? Vad var det för första tankar och känslor? Ja, nu ska man inte dra hela showen i tv kanske. Men det man tänker är ju... Jag satt på BUP då. Och hon satt där med en pars i en hårfärg som jag valt att kalla Hinsebergsrött. En psykolog som heter Gitt, och hon tittade sina papper och så tittade hon upp på mig och så sa hon så här, ja, så vår slutgiltiga bedömning är att Viggo har autistiskt syndrom. Och jag satt där och jag bara tittade på henne och tänkte, herregud, har folk en sån där pars på allvar på 2000-talet? Det är inte sant, det är inte möjligt liksom. Och hon fortsatte, vad har du för frågor om autism? Hur gör människan om hon går till frisören? Använder han vattenpass? Hur går det till? Jag var liksom helt fixerad vid hennes pars. Det var ett klassiskt fall av förnekelse, såklart. Försöka stänga ute den informationen du faktiskt fick. Ja, och sen gick jag ut på gatan och bröt ihop fullständigt. Och då ligger jag där och griner och då kommer fram en kille och knackar mig på axeln. Och jag tittar upp, han var dalmas, jeansskjorta och sån här, jag vet inte vad det heter, med 2 snören. De ser man ju aldrig i Stockholm. Ja, sån här västern-grejer. Ja, precis. Vilda västern och kammerbots. Ja, mustasch. Han tittar på mig och säger, men du, tror du inte jag ser vem det är? Håller du på att spela in en sketch här, eller? Och där föddes titeln, liksom. Jag är en jävla pajas, kände jag. Till och med när jag är som mest ledsen i hela mitt liv. Kommer någon fram, håller du på att spela in en sketch? Mm. Och så, ja, så det blev titeln till showen. Ja. Hur har du gjort då för att hantera det här? För att du som komiker vill ju sticka ut och vara annorlunda och synas. Och när ditt barn då är annorlunda, vad tänker man kring det? Ja, det är precis. Där finns det verkligen en motsägelse. Att man gör allt. Jag har ju aldrig haft ett riktigt jobb i hela mitt liv. Och gjort allt för att inte passa in. Va? Ingen villa och Volvo och det här. Men sen när ens barn blir annorlunda, då blir man livrädd. Och egentligen, det är ju inte så farligt. Så det är liksom inget dödsbesked man får. Men det är så här, det är början på något nytt och annorlunda. Och det finns väldigt mycket roliga grejer med det här och ljus med det här. Och det är väldigt speciellt. Men det man börjar med när man får besked, det är så här, okej, vad kan jag göra åt det här? Man börjar googla liksom, vad finns det för behandlingar? Och nätet bara svämmar över. Det är ju lite av en gåta autism. Man vet ju inte riktigt vad det beror på och så där. Så och det gör ju att det finns ju jättemycket alternativa behandlingar. Va? Man ska inte äta gluten, man ska inte äta det där mjölkproteinet, kasein. Man ska... Jag fick så här, folk som sa, men titta på den här bloggen. Det är en autistisk kille som har åkt ner till Turkiet och varit i tryckkammare. Man går ner på flera 100 meters djup och så trycker man upp syre i hjärnan. Då börjar hjärnan att funka. Alltså, du vet, och man tänker, jag måste köpa en sån här tryckkammare. Jag kontaktar föräldrar, vi måste gå ihop här och lägga några...
liksom ganska mycket pengar var att köpa in en tryckkammare. Och sen till slut så kontaktade en läkare mig, en bekant. Och sa, Måns, jag har hört vad du håller på med. Du tror väl inte själv att en död hjärncell är en död hjärncell. Du kan liksom inte åka. Och det finns inga mirakelkur. Då hade man gjort det här. Men... Förlåt. OIT har vi också. Ja, men man är ju desperat. Jag gör ju allt. Man vill liksom hitta en lösning. Men det man vet som funkar, det är att man tränar och... Man tränar 35 timmar i veckan. Vecka ut och vecka in. Och det hjälper faktiskt, och det hjälper jättemycket. Och det är... Och det var... Ja, det är häftigt. Det är det vi gjorde. Ja, inte jag själv. Man bygger upp ett team då. Så man är... Du hade många som hjälpte dig. Ja, man får hjälp då från sjukhus, autistcenter. Och så kör man. Och tränar. Och då tränar man liksom allt ifrån... Till exempel om du lägger pussel, då börjar du lägga ett pussel bakifrån. Så du lägger hela pusslet. Och så tar du bort en bit. Mm. Och så får man sätta i en bit. Åh, bra! Så får man belöning snabbt. Och så tar du bort tre bitar och så gör du samma. Sen till slut kan du bygga pusslet, men du har gjort det bakifrån. Så det är häftigt faktiskt. Och då tänker man så här, men herregud, ska jag göra en show om tre dagar om där? Sitter och lipar TV? Ja, det ska jag. Och det, jag tror att det behövs att någon... Kolla, det kommer en tår. Det kommer någon och så här, på tårna. Så här funkar liksom, och så här är det. Det är en jätterolig show, så det blir inget gråt och grin på cirkus på onsdag. Utan det blir en tajt show om hur det är lite och hur man känner. Och just när man mår så här som jag mår idag då, när man ska prata om det. Jag har gjort nästan 20 intervjuer, det har aldrig hänt, så jag ber om ursäkt. Men då... Man får också en väldigt styrka. Jag har fått hundratals mejl. Alltså. Folk som hör av sig. Prova det här, gör det. Folk är jättesnälla. Så det kommer autistföräldrar höra av sig. Det kommer nätverk. Jag har fått kontakt med företag som jag hörde har problem att leka med din son. Så här ska du göra. Kom till oss och prova. Så det är många sysslar. Men hur kan du göra en show om din son och hans integritet och sånt? Men det har hjälpt oss så mycket det här. Och det är liksom en resa som jag håller på. Som vi ser ju det nu, det är mycket känslor såklart. Det här ja, är ju det är barn, det är liksom. Det är svart och det är vitt, det är ditt barn. Ja. Det är ditt liv. Ja. Men använder du humor lite grann som ett sätt att hantera det här, de här stora känslorna? Ja, det gör jag. För att det är en otrolig styrka med humor. Jag tror att om jag gör en show på en och en halv timme när jag skojar om det här, jag är såklart lite allvarlig också. Men det, jag tror att det är... Vi har nästan sålt slut cirkus, så det är häftigt va, att göra en show om som annan del om autism och sälja slut, tycker jag. För att det är inte kanske det första man går iväg på. Nu ska jag gå och sätta mig och se en show om det här. Men det är faktiskt en oerhörd styrka. Jag försöker liksom... Jag har en liten utbildningsdel i showen då, med de här... Vad är autism och hur gör man och så vidare. Det är häftigt faktiskt. Men samtidigt läskigt. Du har ju sagt också att ditt mål är ju att Viggo ska bli Sveriges gladaste autist. Precis. Som du var inne på i början på intervjun. Jag håller för dig om humor. För jag ville kolla, det är en helt annan grej. Men jag ville kolla vad händer i hjärnan när man skrattar. För många säger så här, du känner mindre smärta, du blir mer kreativ och bla bla bla. Och det kände jag, men är det bara myter eller finns det någon vetenskap? Och då tog jag kontakt med en docent som heter Dan Hasson som forskar om stress. Och så fick jag via honom tillgång till olika forskningsdatabaser så där, och kunde kolla. Och det är jättemycket intressant som händer i kroppen när man skrattar. Och har man då som jag en kille som är autist som har problem med språket, då tänkte jag att om nu alla... Folk har hängt upp sig på mig många. Han är alltid så jävla glad, har jag hört. Han är alltid så jävla glad liksom. Och tänk så här, han har inga bekymmer. Alla har ju sina bekymmer va. Men det är ju... Då tänkte jag, men om man har problem att prata, då är ett smile, det kommer jag ganska långt med. Och då tränar jag honom med att skratta. Och då kan man säga så här, men då är han väl inte glad. Nej, inte i början när man tränar att skratta. Men sen blir ju det ett naturligt beteende. Och han lärde sig när vi skrattar och så vidare. Och... Så det var så otroligt häftigt. Det var en dag jag stod och gjorde lasagne. Nu gör man inte det.
Det här är några månader sedan. Nu vet man vad det är i lasagne. Men då stod jag och gjorde lasagne. Och jag står där. Och vi har tränat. Du vet, en annan sagt det är bil. Pappas bil. Och så kom det åka pappas bil. Sådär ekoprat. Och sen sitter han vid bordet och sen då bara... När är lasagnen klar? Jag bara, vad är det som händer liksom? Jag kollar, är det han som pratar? Det var ju bara vidare. Jag fattade. Vad är det så? Och han säger, när är lasagnen klar? Och jag blev så här, jag måste ringa polan liksom. Jag ringer bara, vet du vad Viggo sa? Han sa, när är lasagnen klar? Och polan var så, jaha, men när är lasagnen klar? Nej, det är inte det. Det är att han sa att han skiter i det. Och där började vi skratta, han och jag, tillsammans första gången. Och vi bara... Så här, han märkte hur glad jag blev och jag skrattade och vi skrattade tillsammans. Så det blev så här... Det var ett stort framsteg. Ja, verkligen var det. Och det, sånt kan jag bli glad av fortfarande att tänka på. Har du blivit bättre sen du fick Viggo på och glädjas åt små saker i livet? Ja, men vi har jätteroligt liv. Vi har ju liksom, vi var ju i Borneo för några veckor sedan och åkte linbana i djungeln. Och ja, nu kom vi hem i förrgår och åkte skidor. Vi har ju superkul ihop alltså. Sen pratar inte vi lika mycket som, ja, vad ska man säga, normala gör kanske. Men vi har jättekul alltså. Och jag älskar bilar också. Jag har varit intresserad av bilar, men nu har jag blivit huckad liksom. Bilnörd du ja, också? Ja, absolut. Du har jobbat med Jonas Gardell med den här föreställningen. Och Jonas, han är ju ganska van att tackla de här svåra ämnena med humor. Om man tittar på Allt faller till exempel, som handlar dels om hans mammas död, som han ändå skildrade på ett sätt som man visste inte om man skulle skratta eller gråta riktigt. Vad har han betytt för dig och för föreställningen? Ja, extremt mycket skulle jag vilja säga. Jag har ju... Folk säger så här, men du kan väl aldrig vara allvarlig? Jo, det kan jag vara. Men jag har varit livrädd för att vända det här från att man sitter och är allvarlig och berättar så här, åh, det här var jobbigt och så. Och sen ska man få igång skratten igen två minuter senare. Det är den vändningen, det har varit utmaningen för mig med den här föreställningen. Och det har varit, jag har haft panik för det här alltså. Och då tänkte jag, vem är bäst i hela Sverige på det här? Ja, det är Jonas Gardell och jag kontaktade min producent. Snälla, kan ni prata med Jonas? Jag vågar inte ringa själv. Och de pratade. Han sa, ja, vad kul. Han tyckte det här, vilken utmaning liksom. Och få styra upp Måns Möller lite grann. Så att det har varit jättekul. Alltså. Han har lagt ner själ och hjärta i den här föreställningen. Så jag är jätteglad för det. Oerhört tacksam. Vad tror du folk kommer att tänka då när de ser den som, precis som du sa innan, har den här föreställningen av dig som den alltid glade mannen? Men jag är ju glad, för det mesta, inte för fem minuter sedan, men för det mesta. Och jag tror att det blir liksom inte bättre av att man går och deppar och är ledsen. Utan det... Jag vill liksom visa att man kan ha det tufft, och det finns de som har det 10 gånger tuffare än vad jag har i livet. Alltså, men det finns ingen skäl att gå och vara deppig hela tiden för det, tycker jag. Och det försöker jag visa mina föreställningar. Och lite, så här, lite pepp till folk som är kanske tidigare i processen. Min grabb är 7 år nu, då, men man har ju svårt att acceptera ibland att det är som det är. Lite. Och då hoppas jag att kunna ge lite pepp. Jag tycker du är supermodig. Mm. Det är ändå stort att berätta om en sån sak som ändå berör så starkt. Det är ju ditt liv. Ja, det är ju det. Men man är ju inte ensam. Det finns ju massa folk med den här problematiken. Och det är många som du säkert hjälper med din föreställning. Nu ska inte jag. Men om de få som har varit här, autistföräldrar som har varit och kollat, har tyckt det var bra. De andra kanske inte har mejlat i och för sig, så det vet man inte. Men jag har fått några glada hejarop på vägen. Alltså, har jag, fått. Jag kan berätta, jag fick göra det här också, att du får många glada hejarop på Twitter och på mejl. Det svämmar in peppande och glada kommentarer till dig, Måns. Så tack för att du kom hit och berättade, och lycka till med din föreställning. Tack så mycket. Föreställningen har då alltså premiär på Cirkus i Stockholm nu på onsdag, och sen kommer den att gå på ett 20-tal orter runt om i landet. Så runt om i Sverige ni har chansen att se den här föreställningen. Missa nu inte det.